som man vill och vara fri. Ta hand om min familj, bara vara vi. Tänk om man kunde bjuda sina vänner, fylla huset med dem och säga som man känner och göra det utan tvång. Men frihet är till för oss som kämpar för att bara ska ha det bra. Det är ingen som har det bra. Rättvisa finns inte idag. Och rättvisa finns inte idag. Tänk om man kunde resa sig mot här som tar och resa sig med en enda hand och ta tillbaks. Sen delar vi allt, allt åt alla. Till slut är det här Baron Philippe de Rothschild, ett dessertvin. Sött vin som täcker till hand, avpassat för att bryta sig på ett angenämt sätt emot vår Nobelglass. Här är det Hans som pratar med och så en liten åkning ut med huvudbord.